Hur jag kom i kontakt med Frälsarkransen första gången minns jag väldigt väl faktiskt. Och det var att jag föreläste i en kyrka på landsbygden. Och när man föreläser i kyrka så efteråt brukar man alltid få typ några blommor och någon choklad eller något. Men den här gången så fick jag Frälsarkransen i alla fall. Och jag la inte så mycket märke till den först, men jag drog på den och tyckte att den var väldigt fin. Och sen började jag liksom sakta men säkert tycka om den och mer uppskatta den. Och sen fick jag höra att den var förmån för att hjälpa barn ute i världen så att de kunde gå i skolan så. Då började jag tycka om den ännu mer. För mig betyder det först och främst att jag är kristen, vill jag väl säga. Att jag är med i en gemenskap där man vågar tro på Gud. Men sen också så gillar jag det här att det är lite mystiskt med det här. För att en del tror jag att mina barn har gjort det här. Man. Men sen förklarar jag att nej, varje sten betyder någonting. Och då vad heter det, tycker de det är häftigt. Men jag är helt övertygad om du går till kyrkan, köper det här bandet och betalar för det och sätter på det bandet, då hjälper du några barn ekonomiskt någonstans i världen så att de kan gå i skolan. Så genom att bara göra den gärningen så gör du någonting bra. Och sen om du kan känna någonting själsligt eller något gudomligt i det, så är det ju bara ännu bättre. Då är du också med i den här gemenskapen som vågar tro på Gud, stå för Gud och visa. Jag hjälper folk här och jag tror också på Gud och behöver inte vara rädd för det.